Ja, då är jag i Fjärås och står här vid konstgräsplanen och har en grupp inom projektet Geocaching i förskolan i Halland med ett stort e-projekt kopplat, eller det är det som är det övergripande och det lilla handlar om geocaching. Jag står här. Vem står jag här tillsammans med? Du står här med Anna Stigsdotter, förskollärare på Öjärdets förskola. Okej, vad är det vi gör idag då? Idag är vi ute och gör vår praktiska del i vår geocaching-kurs. Så vi är laddade med GPS:er och skattjaktslådor och ja. Vad har vi gjort hittills då? Nu har vi fått markera våra waypoints för att testa hur det går till. Vi har bytt waypoints med varandra i gruppen och vi har varit ute i skogen och gömt våra skatter. Så nu är vi på väg och ska ut och leta upp varandras. Just det, så du står här och blir lite sinkad av den här. Precis, här. Först ja. Den tillbaka var det. Ja, så var det så. Ja. Hur känns det här? Är det något man kan använda i din vardag, tror du? Eller? Oh ja, det tror jag verkligen. Jag jobbar med de äldsta barnen i förskolan och det här ser vi fram emot att använda jättemycket. Mm. Dels att få använda GPSen och ute i skogen, det är rörelse, det är spänning, det är teknik. Precis vad nya läroplanen säger. Mm. Kanon. Då ska jag inte uppehålla dig så mycket mer och dessutom så är det rätt så kallt här. Ja, det är det. Ja, lycka till idag. Tack.